Så där. Ska vi se. Jag alldeles strax köra igång. Varmt. Jag tar en titt så att det funkar. Det verkar funka. Nej. Inte så stor. Kompis. Previewen är igång. Så. Tar vi continue. Så hoppas vi på att det savear ordentligt förra gången. Yep. Jeez, Mr. takes a swing at everybody. This is not her fault. She's a very nice girl and, more importantly, a fan. She even has a fan site dedicated to you. Wow, då är man en fan. Man har gjort en egen fansite. Ska vi se. Bucktooth Charlie. The specimen, estimated to be 14,000 years old, was recovered from the La Brea tar pits in 81. Donated to the Elderwood National Park in 98. When the Colombian mammoth became Washington State's fossil. Har han varit fossil i varje stat? Named Bucktooth Charlie, it since become the park's official mascot. Coolt. Barry Hype. Han sprang åt andra hållet. Hattar, mjukisdjur. Vad är det? Dinosaurier. Timeline of Evolution. Den hinner vi inte gå igenom just nu, känner jag. Seriously, Al, what you were saying in the car? Just listen to yourself. What, you shot a guy and his body just disappeared? When was the last time you slept? What, are you high? Have you been drinking? No! Look, Barry, I'm missing a week, and someone's got Alice. Do you and everything's understand what it sounds like when you say stuff like that? Don't get me wrong, it's a good story, could be a bestseller. But when you start confusing fiction with reality, you're buying yourself a ticket to the funny farm. Farm. Wait here. Vilket namn. Grizzlybjörn. Jag såg en termos. Japp. Mus-sensitiviteten är hög. Alltså, ställde jag den så högt förra gången? Men det blir nog bra det här. Så någon här ute visst jag säkert prata med. Easy there, boy. I'm almost done. Oh. Hey, Rusty, right? You rent cabins. Oh, Mr. Wake. I'd shake your hand, but mine are kind of full here. Actually, I'm sorry about this. Would you mind grabbing the registration form from the desk? It's just across from Bucktooth Charlie. Okay, sure. Okay. What happened? Crazy poachers. Max here got his foot caught in a trap. They're illegal to use here. Hell, you're not supposed to hunt within the park at all. But that doesn't stop some lowlifes. Well, at least Max is gonna be okay. He got lucky. Jag får spara Max den is still groggy from the karaktärerna shot I på gave höger him. sida. I'd rather not leave him alone just yet. The form's on the desk across from the mammoth skeleton. Jobb, okej. Tjenare, vackra Patrik. Okay, boy. We're almost You done here. can't just go and meet a kidnapper. Those situations always end up in disaster. You Som gotta din talk to jacka the då cops. ungefär. She's my wife, and it's my call. Can we talk about this later? No, this whole thing. Listen, you hit your head. I mean, geez, Al, come on. You gotta understand how crazy all this sounds. If you're trying to pull a joke on me, freak me out, it's working. Ha ha! Let's have a laugh on Barry. Well, you had me going there real funny, Al. You can quit it now. It's not a joke. Jag tror inte man kan flytta honom till vänstersidan heller. I think this is the form you wanted. And here are the keys. Okay, you're all set, Mr. Wake. Glad to have you staying here. Jag tror jag fick ändra tillbaka Thanks. han Can var you tell me på how to get vänster. to Lover's What? Oh, sure. It's at the end of the nature trail.
Just follow the paths, you'll get to it eventually. It's an easy walk. Nice spot, too. If you have any trouble finding it, just keep your eyes on the radio mast. It's right below that. Oh, and hey, if you take a walk in the woods, watch your steps so you don't end up like Max. I guess I'm a little worried. We got a bunch of campers out there we haven't heard from. It's not like these people are on a schedule, but with the traps, well, you know. I just don't want any trouble. Right, thanks. Spelet ska prompt ha honom till vän You're höger. asking me to believe that you shot a dude who went poof into thin air, a guy who was bulletproof until you pointed a flashlight at him. You hear that from people who end up spending time in padded rooms, strapped to their beds, wearing white shirts with too long tangled up sleeves, and eating a healthy diet of pills. Al, you make cruel jokes about people who believe that kind of stuff. You're the skeptic. You gave me an hour-long lecture on homeopathy last month. What was it? If there's no proof, it's pure bullshit. Period. Guess the laugh's on me then. Al, come on! I mean, okay. Okay, maybe something weird Tab, vad bra. okay? Well, thanks for the heartfelt vote of confidence. All I'm saying is you gotta throw me a bone here, bestseller. What would you think if it was me? There's no way you should be going out at midnight with a gun. No one asked you to come here, Barry. Either work with me on this or go straight back to New York. Your choice. Ja, det är bättre att ha honom på vänstersidan. Faktiskt. That's just crazy talk, Al. Al? We should go to the sheriff or call the FBI. Damn it, Barry, they'll kill her! This is not a goddamn debate, Barry. I'm going to Lover's Peak. He said to come alone. Okay then. I understand. You're my best friend and I'm worried that you're not right in the head. Tell me what to do to help and I'll do it. You stay here, and if I'm not back by morning, call the cavalry. Han kommer nog inte stanna där, va? Spelade på Xbox. Jag gjorde det faktiskt för jag trycker på tab hela dagarna. These locals are dangerous. Everybody hates a tourist, or it'll be deliverance all over again. Vad säger så? Bless you. Oh, this place is trying to kill me. I'll bet there's mold in here, spores, poison ivy. God. Antagligen alltihop. This is so not worth a 15% commission. Snöskor. Har en till termos. Jag spelade båda 360 release, alla skivor, så körde faktiskt PC-versionen i januari i år. 100% där med. Släcker vi lampan så han kan sova gott där uppe. Jag har blivit av med 13 batterier någonstans på vägen med. Det ska vi se här då. I'll wait here, Al. I'll hold down the fort. I'll be with you in spirit every step of the way, Al. Locking the door now. Hur det är med mig, det är bara bra. Fortfarande rosslig i halsen, men det tror jag kommer vara ett tag till. Annars är det kanonbra. Så vi ser F5 var det va? Buried up to wake sanity. Barry had never gotten along with Alice, but he knew Alan loved her with an almost frightening intensity. And now something had happened to Alice. And here was Al armed with a gun and saying things people got put in padded cells for. It was as if his friend had experienced a massive psychotic episode and was now totally disconnected from reality. It scared the shit out of Barry. Låter ju inte helt otänkbart. Barry had the keys to the car he rented. Wasn't a long walk to the visitor center, and it wouldn't be any use to me in the forest. Okej, vi ska alltså inte ta bilen. I knew I should have gone to the cops. This wasn't the smartest thing I'd ever done, but I was still angry with Barry for trying to talk me out of it. These people had called me right in the sheriff's station.
The cops wouldn't scare them, and they had Alice. Alice and Alan sitting in a tree. Visitor center. Fåglar. Sen finns det kul här borta. Welcome back to the show, folks. As promised, our very own Dr. Nelson has just parked his rear end in the studio. Doc, what's your Deerfest plan like? My plan? You make it sound a lot more organized than I ever seem to manage. Drar det skämtet varje år. No plan, really. Just taking the atmosphere. I'm getting a little too rickety to do much more than that, you know. Oh, tell me about it. No sack race for us older gentlemen, huh? Yes, exactly, Pat. But I'm going to check out the parade, of course. And I'll be one of the pie contest judges, too. Well, that takes a different kind of constitution. Oh, yeah. It's my kind of exercise. Now, Doc, seriously, you're in pretty good shape, though. You're the outdoors type. I know for a fact you're an avid fisherman. That's right. Matter of fact, just caught a heck of a largemouth bass early this morning. Showen, ja, den är fantastisk. Part in the fishing contest? No, not this year. See, Pat, I'm just not that competitive anymore. Now I just like to take my time and enjoy the peace of it. It's no fun if I need to worry about what I'm catching, you know? Considering your track record, the participants are probably pretty happy you feel that way. Well, Pat, that's kind of you to say. Det var nog allt här då. Gissar jag på. Drop hazard. Jo, det kan man ju säga. Ser du vattnet, Alan Wake? Vi ser, kan vi gunga? Okej. Det är för sig ingen mening att jag påpekar att jag gillar specifika saker. Allt är ju awesome. Då får du göra tvärtom. Du får sätta igen om det är något du inte gillar. Här borde folk. Kanske. Moonshine Cave, ha? Vilket namn. Jag flög upp genom taket. Skumt. Ja, TV. Jord. Eller är det vin? Nej. Massa fjädrar. Blod. Ja, det är så awesome avsnitt. Crime and punishment. The cancer and cure of civilization. But some crimes are impossible to punish. Especially Night Springs. in Night Springs. Förra avsnittet var ju fantastiskt. Tonight's episode. The Man in the Mirror. He's inside, Agent. He's a weird one. So, you're confessing to killing that guy, huh? Why? Had it coming? Yeah, but why would you do that? I mean, you're a nice guy. Normal. Took a kid to a soccer game. So how come at the game, you pick a guy and, quoting from the arresting officer's report here, assault the victim's head area repeatedly with the weapon of choice being a pair of bare fists? Wow. That sentence really flows, huh? Maybe you're not the literary type. Okay, so you mess him up. But why? Who was that guy? We couldn't ID him.
Why would a guy like you do him like that? I didn't like his face. Well, you must have hated it, because you really went to town there. Okay. I mean, there's no way to tell what he looked like. No ID on him either. That must be difficult. But then we ran the fingerprints. Got a match. Your prints. Identical. Huh, how about that? Your son said you were wearing a white shirt when you took him to the game. The white shirt is on the dead guy. Okay. It's plenty red now. You won't get away with this. Do you really think that's in any way relevant to me? I had plenty of time to talk to my boy before the cops arrived, you know? He won't stop screaming, am I right? You think he's ever gonna be okay? I left my mark. Believe me. You bastard. Okay. You gonna shoot me? What's the point? I'm going to prison. You got me. I don't understand any of this. And you never will. Don't worry. Maybe you'll see me again, Agent. Maybe in the mirror. Okej. Lite skumt. Förra avsnittet var lite bättre. Det här avsnittet var mycket skummare. Lampknappen är paj. Väldigt konstiga ljud. Nej. Hej. Det är ingenting att göra med telefonen. Vanliga fåglar. Mer story. Rusty dying. The air in the visitor center was heavy with an awful smell, as if some rotten drowned thing had crawled up from its grave. Rusty kept coughing blood. My eyes were drawn to the twisted shape of his broken leg. The attack had been vicious. Max whined in his cage. Rusty's eyes were wild with fear and terror. He gasped. Mr. Wake, it happened just the way it was on that page. Okej. Det ser ut som att jag hade missat ett papper någonstans. Falling Rock Zone. The vision left me weak. This was no head injury. Eh? Damn. Rusty, hang on! I'm coming! Please, help me! Jag ska springa. Anybody? Help me! Vad är du då? Help me! Can you hear me? Anyone? Please, help! Kom här. Help me! Hello? Back here! I'm back here! Hey, please! Mr. Wake? Oh, hell. It happened just the way it was on that page. I found. Came true. It knew. So dark. It'll come back for me. You must... The lights. In the office. I have the key. Okej. Okay, Rusty. Hang on. I'll be right Så back. den dog precis där. Whatever did this couldn't be far. Rusty had found a page from the manuscript. It would help me understand what had happened. Wow. Det var som... Ben är ju helt kört alltså.
Vi får vart kontoret var någonstans. Ja, kanske i den andra byggnaden där. Nu får du bo på andra sidan skärmen så jag kan se även och spela Fallout 4. The only way to make sure that Rusty was safe was to get the power running and the lights back on. Får jag bara lite mat så är det perfekt. Han hade något idag alls. Okej. Det låter mindre bra. Får fixa fram lite käk då. Ranger office. Oh. What's this? The visitor center was sturdy, but the impact turned the front of the building into splinters. Rusty was thrown across the lobby like a rag doll and hit the far wall hard. It didn't hurt until he tried to move and saw his leg bend the wrong way. Felt the broken ribs stabbing him on the inside. Rusty howled in pain and fear, suddenly afraid to die alone. Han hade inte tid innan virus steker fiskpinnar. Duktig virus. Vissna blommor. Okej, då man kommer säkert vara en massa miffon här inne. Det ser så mycket papper det ligger överallt. Which is a safe haven. At the last instant, I changed direction and threw myself down. The axe splintered the trunk of a tree. I stumbled into the pool of bright light. My lungs burned. I was too exhausted to move. I tensed as I waited for the killing blow, but it never came. I raised my head. Nothing moved in the darkness beyond. For the moment, bathed in the cold light, I was safe. Jag gillar verkligen hans lockpicking-teknik. Pistol och ficklampa i varsin hand. Ska testa att bryta mig in hos grannen med samma föremål. Do it! Kanske kan få lite konsekvenser, men det kan vara värt ett försök. Kommer vi alltså någon gång i framtiden få springa iväg från en kille med en yxa. Det har vi väl gjort det en gång innan. Nice batterier. De satt en yxa i... Så jävla smart. I was too late. Someone had destroyed the circuit breaker. There was no way to get the lights back on. Nej. Oh fuck. Rusty! The ground was covered with oily patches that looked like liquid darkness. Okay. Så kan man börja ta bort dem. Nej, jag är ingen jägare i och för sig. Det blir sånt där härligt stressmoment när man ska trycka på R för att ladda om snabbare. Something had torn a mammoth-sized hole in the wall. Japp. Och han är kvar. Björnen är där. Sparkade jag på björnen? Please don't feed the animals. Fishing is only permitted for those persons who purchase a park fishing license. Obey the park ranger's instructions at all times. Rusty? Rusty, no! Never! Closer than 100 yards. To bears and wolves, never approach any other closer than 25 yards. That must be leashed. Never leave your
Men hallå, skärp dig. Run the park. This includes even you may. Or simple berries. Jag har inte ens plockat bär. Fick en achievement för det där. BRB. Välkommen tillbaka. När du vill. Ligger något där borta. Till sån här låda med tok mycket ammo. Tjenixen-virus. Hur mörkrädd är han? Inte så. Man är lite på spänn. Så jag är på väg åt det hållet kanske. Forget about it, Barry. It's just me going crazy. Oh, jeez. Oh, jeez. You're not crazy. I wish you were crazy, but you're not crazy. Ow, be careful. Stay in the cabin. Don't open the door for anyone. I mean it. Hittills haft en tendens att ta sig in i alla fall. Det var en hedersplats på Spywares andra skärm. Det är bra, så det är enkelt att kolla på din stream samtidigt som man gör annat. Ja, det låter nice. Det brukar bli så när man spelar spel folk gillar, då vill de titta. Varför skulle jag upp hit? Ja, vi ramlar där ner då. Visitor Center. Wow. Ta det lugnt där. Det var inte så mycket spännande där. Här borta har vi något pappers till. Och en öl. Rusty's final thoughts. In that last instant of consciousness, Rusty thought about Rose. He was older than she was. Rose was barely out of her teens, but she made him feel young and forget what a train wreck his long-dead marriage had been. He still wore the ring. He'd been waiting for her to tell him to take it off. Now she never would. Och visa lite av din Instagram igår. Kudos till riktigt snygga fotografier du har tagit. Tack så mycket. Jag gör mitt bästa. Min plan var att lägga upp en bild varje dag, men det har ju gått åt helvete fullständigt. Jag kände nästan direkt att det funkar inte. Så jag lägger upp en bra bild när jag får tag på den. Ja, man kommer gärna in när folk spelar tråkiga spel också. För personen är trevlig att snacka med och så. Då blir det ännu mer engagerande att spela spel man gillar. Tackar för komplimangerna. Jag tog det som en komplimang nämligen. Så där kommer jag ju ifrån. Batterier, fullt på ammo fortfarande. En kråka som inte är en kråka utan en korp.
Låter som ett mer vettigt upplägg. Ja, det håller jag med om. Do not feed wildlife, $100 penalty. Du är absolut en av de riktigt trevliga. Det låter bra. Påminner lite om början av spelet här. Entering Moonshine Cave. Är du fotograf? Nej. Jag har ingen fotografutbildning. Ja, lite fotografutbildning har jag, men vi hade lite när jag gick i media på gymnasiet och då pratade man ju lite om fotografering. Men inget mer utöver det. Och det var ju många år sedan. Site of frequent bootlegger activity through the Prohibition 1919 to 1933. Det gjorde jag ju nyss. This cave was a site of frequent and lucrative bootlegger activity throughout blah blah blah. It was mostly used for temporary storage of alcohol smuggled from Canada. By the time alcohol was also distilled on the premises. Pilen pekar här och där är den kistan. Stolfmös. Bössan. Vi pratade lite om bilder, ja. Det är mörkt här inne. Det är så här. Achievement, Finders, Keepers. De syns inte på streamen, de där Steam achievementsarna. Så jag valde att stänga av dem, för om jag sätter på dem så syns ju alla mina kompisar som startar spel och sånt med. Det är väl inte så kul att titta på kanske. Du då Patrik, är du fotograf? Så jag gjorde en 100-dagars blogg-challenge, ett inlägg om dagen i 100 dagar, och så fick man Netflix i ett halvår om man lyckades, okej? Jag typ ner bloggen efter det. Det funkar inte bara sporthuset bara för att man ska. Nej. Jag hade en hemsida en gång i tiden med massa politiskt inkorrekta skämt. Det var allt möjligt. Skulle också uppdatera en gång om dagen, men det sket sig också starkt. Varför pajar alla lampor så fort jag kommer i närheten? Wow. Nej, wow. What the fuck was that? Så jag ducka och ladda om. Skjut den jäveln. Bajamaja. Nej, man kan inte hålla på med något och så när man känner sig tvingad till att pilla med det. Det är samma som med streamandet. Börjar man känna sig tvingad till det, då är det nog dags att börja tänka om. Nej, jag har bara mobilen jag tar mest bilder med. Jag köpte även en bättre kamera när jag skulle till Tjernobyl. Men den resan varit inställd. Det var ju trist, jag skulle också vilja åka dit. Och då fick jag en GoPro-chef som försökte lära mig att recensera videos. Hålla på med videos och sånt är rätt kul. Japp, jag ska nog varken ha fasta dagar eller tiden jag streamar nästa år. Bara ungefär. Streamar varje dag, tar verkligen på krafterna. Japp. Det är därför jag inte har bokat in något på fredagar och lördagar. Då kör jag bara med orkar. Barry meets Rose.
Nobody in Bright Falls seemed to know where Al was, but Rose, the waitress at the diner, had seen him. From what Barry could tell, Al pretty much fell off the face of the earth when he left the diner. Rose was just the kind of fan that Al hated, but she really tried to help. She was smart too, knew a lot about what was going on in the town, knew a lot about Al, even knew who Barry was. Barry liked her. That was no big surprise. When it came to women, Barry and Al rarely saw eye to eye. Har en video nu jag försöker lära på när jag kör med Ford Raptorn i lera. Det är bra. Det kan inte finnas något här i skogen. Förutom en massa läskigt mörker. Så där hittar vi ut på vägen igen kanske. Så det här är väl Lovers Peak då kanske. Or the Great Old One. Den här killen verkar tåla rätt mycket. Du, fastna inte där, spring. Aj, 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 aj. Snäll björn. Lite shotgun ammo är ju aldrig fel. Han är kvar där ute någonstans. Det var inte Lovers Peak. Han är kvar där inne nu. Man sitter ju här och är nervös. Okej, varför har de gjort så här? Där är du. Ja, men ducka då! Men skjut inte. Men så ja. Wow. Nej men ducka. Nej, släck inte lampan. Okej. Kanske inte ska springa ifrån dem då. Kanske inte en bra idé. Det hade antagligen funkat bättre om man hade blivit slagen i ryggen 3 eller 4 gånger på vägen. Men okej. Tjena Exlo, titta en snabbis innan ungarna ska sova. Hur är läget? Läget är bra. Halsen är lite rosslig fortfarande, men annars har jag inget att klaga på.
som att det är en jävla massa miffon här, ducka. Tog jag hem en öl med läget med dig då, Exlor. Ska vi köra något ikväll? Tog jag med en rysk militärlastbil från Ryssland. Hoppas kunna få en väg laglig så man kan köra och filma på terrängbilsfestival. Vad måste man göra för att få den laglig då? Ja, men det är ju hur många som helst. Ducka. Registrera den typ. Okej, det låter inte jättesvårt. Ja. Men det kom fler, va? För att det kom 2 till här nere. Här var en sten. Det börjar bli sån nu. Det ser ut som en... Nej. Wow. Snygg träff. Zelda Wind Waker. Jag gillar Zelda-spel. Jag har inte varvat många av dem, men jag gillar dem. Ser du vattnet, Alan Wake? Det är knappt jag ser det. Kanske ska bli ett framtida projekt och köra igenom så många Zelda-spel man kan. Just det. Nu har vi ljus. Vad fan har han mitt ammo-väg? Han är ju 40 alldeles nyss. Telefonen ser ut att vara trasig. Rätt långt det där Lover's Peak. Wake sees the torch symbol. I turned the corner, afraid of what the flashlight's beam might reveal. Suddenly, a roughly painted symbol of a torch glowed in the light. Behind it, hidden by a rock, sat a battered metal trunk. It was here for a reason. Men här visste du det. Packed with supplies, batteries, flares, ammo. Things you need to make it through the darkness of the night. Something left behind by someone who knew what I knew, and more. Okay. Så det alltså finnas en sån i närheten här då. Jag gillar att yxa saker. Gör de. Ja, en termos. Hur kommer vi åt termosen? Ja, det här kan du la klättra över eller så ja. Spännande att se hur många termosar man har hittat när man är färdig sen. Om jag inte minns fel så finns det 100 stycken. Och utkik efter den gula. Det var något. Bear alert. Okej. The takens are filled with darkness. Men det har vi också sett innan. Uh-oh. Okej. På vägen igen så var det lite utrymme. Det är en stor. Nej. Och ducka åt sidan.
ingen ammo kvar alltså. Till någonting. Men näk. Det är någons blodiga tröja. Verkar lite så. Vad har vi här då? Mer blodiga kläder. Through tree. Okej. Okay. Här borta finns det ammo säkert. For your safety, stay on designated hiking trail. Ingenting känns safe just nu. Inte ett ammo så långt ögat når. Måste ju såklart lite medvetet springa åt fel håll här med att titta lite. Kanske finns en sån här gömd kista. Nej, här var det stopp. Hej, inga skatter här borta. Följa Bobby Ross och kolla när han målar tavlor. Fattade aldrig poängen med Bobby Ross. Jag tyckte inte det var kul att titta på henne. Men för all del, de som vill får gärna. Var det något? Nej, det var en ljusfläck. För hosten, Ove. Mycket vänligt. Och uppskattat. Motor vehicles prohibited. No littering. Dogs must be leashed at all times. Tack så mycket, Exlo, och lycka till med barnen. Det är väl något skumt då. Dates from 1846, the year of the Oregon Treaty. The treaty's ring was cut from started growing in 1846, the year of the treaty was signed. Other notable events marked on the rings is 53, the Washington Territory was formed. 78, the founding of the Bright Falls Mining Company and the town itself. 89, Washington was granted statehood. 29, tree damaged in a forest fire. The Bright Falls Mining Company closes its door after a volcanic eruption. Okay. Mount St. Helens erupts. Tree felled by storm. Huh. Spännande. Men ingen ammo, såklart. Fick en termos. Ett skott kvar i hagelbössan, det kommer inte räcka till något. Japp, här var det stopp. Här får vi gå runt. Här låg det papper till. Nightingale's arrival. Agent Nightingale didn't want to be in Bright Falls. These little communities revolted him, and he didn't like the trees or the coffee. He now knew that impossible horrors lurked behind the storefronts and smiles. He desperately wanted to turn the car around and just drive until he passed out or ran out of road and booze. Okay. But he had a job to do. He had a rider to catch at any cost. Oh, okay. Det är mig de pratar om.
Fortsätter framåt. Oj, här var det grönt. Nej, linbanor i skräckspel. Det kan ju aldrig gå fel. Eller det kan aldrig bli bra med det. Det kan alltid gå fel. Oh boy. Well, let's go. Please keep doors closed, remain seated, and do not swing cabin. Or keep arms and heads inside at all times. Då får du stå för alkohol som behövs för att stå ut med dem. Yep. Shit. Wow. Oink. Slår vi i huvudet en gång till. Oh shit, på en fritt. Okej. Här kommer kavalleriet. Come on, we gotta get moving. More of them coming. Who's this shit? Agent Nightingale. That flashlight's kid stuff. Yup. The flares will keep the bastards away. Spännande. You can see them too? Hell, of course I see them. Come on, we gotta move. Why? Because that's the way the story goes. Yeah, but... Let's move! I lost my gun back there. Oh, I've got a gun. Just keep that light steady on him. It took a moment, but then I recognized him. He'd been on the ferry when I first arrived here with Alice. He knew my name. We were headed in the direction of Lover's Peak. There was no way this was a coincidence. He was the kidnapper. Come on, Wake! You better keep up. You set him up, and I'll knock him down, Wake. Det är ju teamwork, faktiskt. Vi taggar ner lite. Vi måste spana ut omgivningarna lite mer. Need to find the hidden shit, man. Så vi ser. Wow. Jag lyser. Ska du skjuta honom eller? Nej. Nej. Så det är därför vi blev av med alla ammor. För att vi inte ska... Ja, men här måste vi kolla. Du, grabben, vänta lite. Hej, wow. Nej, bakom mig. Så han med flaren, han dog inte. Nu vill jag kolla här uppe, du. Jag måste kolla. En styck stängd grind. Okej. Det var inte så mycket här uppe då. Jag kan i alla fall inte säga att jag inte kollade. Stop fighting me. Vem skrek det? Han eller dem? Nej, men hallå. Ja, då kan du skjuta honom. Ja, nu går vi häråt. Måste utforska, förstår du. Det är viktigt. Det känns som att det kommer inga bra ställen att utforska innan det här lilla biten är klar. Lover's Peak, right up these stairs, Wake.
Use the flares from the emergency box to hold them off while I get these boards off. Give me the gun. Yeah, no can do, Wake. Are you kidding? Give me the gun! No time for back talk. Pull them off, damn it! Jag låter dem komma lite närmare först. En till flare då. Det är jävligt långsam. I'm moving it. Oh. Yes. That's right. Wait, where'd that one go? Försvann för att jag gick in i ljuset. Oh, you feeling better now, Wake? All cozy and safe. Men om han är kidnapparen, hur jag får det att gå ihop? Jag tror inte han är kidnapparen. Better get ready. They'll be on us soon. Lover's Peak. Ett litet hjärta. This is it, Wake. The last stand. There's more flares here. Get ready. We fight them as long as they keep coming. Give me the goddamn gun! They're coming! That's not how this goes. Get with the Han termos! Skjut dem! Tack! Typ idag helst. Hoppas jag får ta den där termosen sen då. Men Let's cut the act now. Where's my wife? I knew you were gonna say that. I read it all before. You're a hell of a writer. Congratulations. You're gonna bring about something glorious and terrible once we get you some proper editorial control. What the hell are you talking about? Where's Alice? I want the entire manuscript, or she's gonna suffer bad. You touch her up. Uh-oh. Vi vet inte än, Grusove. Det har inte riktigt framkommit ur storyn så att jag har fattat det än i alla fall. Men jag har ju inte skrivit något. I swear I'll kill you if you hurt Alice. Do you hear me? Come back here! He had Alice.
And he wanted the manuscript because he thought it held some magical power. But I had no manuscript. Precis. I had to get back to Barry and figure out my next move. Make it through the woods. Alice's fear of the dark. On more than one occasion, Alice had tried to explain to me how it felt to be afraid of the dark. To her, darkness wasn't simply the absence of light, but something more tangible than that. It was something you could touch and feel. Worse than that, it was something with a mind of its own, something malicious and malign. For her, things changed when they were wrapped in darkness. They turned into something else, something foreign. And nothing was safe or innocent anymore. I'd never really understood what she meant, until now. De kallas taken, de här skumma typerna. Men som sagt, exakt vad som har hänt och varför, det vet jag inte än. Förhoppningsvis kommer vi fram till det någon gång. Gå på mitten. Det här lät inte bra. Ja, men det här är ett perfekt ställe att ha en hemlighet på. Men nej. Inga hemlisar där bakom. Hallå? Ja. Vi ser. Ramlar inte ner som tur var. Här har du björnsaxar. Och blod på trädet. Ska vi se. Jag är inte helt hundra på vart jag är längre, men skulle jag gå vilse så har vi ju kompassen att följa. Då kan alltså ligga björnsaxar här nu då. Då ska vi inte trampa i, hoppas jag. Där var det något. Kan inte göra något med den. Tydligen inte. En del av mig vill trampa i den och se vad som händer. Men jag tror inte det är någon bra idé. Och en till här borta då. Ser du där borta du? Så var björnsax där. Tar han vägen? För en tjomme som jobbar här egentligen. Okej. Då har vi max-ammo igen. Tvärsäker på att jag såg någon där innan. Vad är det för stuga då? Sarah thinks about Wake. Sarah didn't care about the legal threats Wake's agent had made. She let Wake go without argument because there was something about him she couldn't quite put her finger on. Something that reminded her of her father. She didn't think Wake would hurt his wife. Then she thought about the way he waded into Hartman. That hair-trigger rage flaring up without warning. Vi slog honom på käften hos polisen innan. Doktorn. Här ska vi säkert över. Mer vatten.
Semus med 120 bits. Går det bra? Kom precis. Jo då, det går bra. Vi har kommit en bra bit framåt. Jag har inte blivit särskilt mycket klokare på storyn, men det kommer väl med tiden. Tack så mycket för bitsen, Semus. Tog du över nu? Jag ser inte det härifrån. Nej, han har 1 HP kvar. Ursäkta tystnaden, käkade mat, fikade morotskaka och fipplade med lite morotskaka. Det var länge sedan. Aj. Tagga ner. Aj. Nej. Vi ska häråt för övrigt. Vad finns det här borta då? Kanske var härifrån jag kom. Ja, det var det nog. Vi kan gå tillbaka och hämta den sista ammon om det går. Länge sedan käka morotskaka bums. Har ingen hemma. Har du kollat på Twin Peaks? Nej. Inte inom den senaste tiden. Jag kanske såg på det för länge sedan någonting, men det är inget som har fastnat i huvudet i så fall. Det här låter att få morotskaka sugs och Hägges premie riktigt bra. Japp, det håller jag med om. Den jag åt senast jag åt morotskaka med. Faktiskt. Hey? Yep, I agree. What the hell? De flesta Hägges är bra. Så jag har inte smakat på någon som inte har varit goda. Ducka. Tända den här lampan, tro. Nice. Det var nog sista stunden. Paging Mr. Wake achievement. Du har nog sett en hel del liknelse mellan Wake och Twin Peaks. Spelet helt klart inspirerat av serien. Ungefär lika svårt att förstå handlingen också. Uh-oh. The night had been one desperate situation after another. I was exhausted, and my body felt as though it had been chewed up and spat out. The flashlight was heavy in my hand, and each pull of the trigger sent a painful shock up my arm. But I was finally out of the woods, and things were looking up. That's when I heard the chainsaw. Inte bra. Kraschat flygplan.
Väldigt saftiga bakverk. Eller fika. Inte så noga för mig vad vi kallar det. Men alltså... tänkte väl att man inte blev av med honom så lätt. Ja. Jag blir sugen på morotskaka. Se om jag hittar en på Ica på vägen från jobbet imorgon. I had heard the plane fall. It made no sense. It was clear that it had just fallen here. It was very old and obviously hadn't flown in decades. Looking at it sent a shiver down my spine. Okej. Får vi ta och kolla in det lite då. Om det går. Ja, pilar. Sugen på rulltårta har det också länge sedan. Var ska vi nu då? Konstigt om det inte finns någonting i. Uh-oh. Man ska klättra lite, va? Japp. Titta, loot. Flare. Okej. Upp med dig. Så ner för vingen här. Hägges rulltårta är så god. Till flare. Det är inget bra tecken. Checkpoint är bra. Jag vill ju stanna där uppe. Det fick jag inte. Alltså att flaren tar bort hela deras gör lite konstigt. Känns som att den borde göra. Så använder jag den fel. Fler. Wow. Vad är det?
Nice. För att de inte lyser för alltid i och för sig. Hunting rifle ammo. Jag har inget hunting rifle. Kanske vi får tag i ett snart. Just den där drömrulle. Den är min favorit. Jag äter den inte ofta. En gång på 3 månader för att inte förstöra. Nej, man får inte äta det för ofta. Det har du rätt i. Nu är vi här igen. Den här såg vi innan. Termos! We need that termos. Ja, när jag fikar så blir det mest... Nu för tiden blir det mest pepparkakor. Vi hade en kille på jobbet. Han sa att han skulle ta med sig tårta till imorgon för han hade försovit sig. Det kan ju bli spännande. Tårta på jobbet. Your own food can save money. Fan, är ni kannibaler eller hela högen? Där snabbare. Ja. Prata inte om tårta på jobbet. Får bara flashbacks från alla gånger mitt jobb har bjudit. Att företaget har bjudit har bara hänt en gång. Typ 15 år som jag har jobbat där. Så att det är ovanligt. Det är mer vi själva som tar med oss ibland. Ja, ljus. Nu är vi ju här vid det här huset jag funderade på innan. Reach the top of the mill. Uh-oh. Stället är ju fallfärdigt. Vad är det där för något? Det är definitivt inget bra i alla fall. Som man dödade typ. Samma sätt som man tar bort. De här skurkarna har ju ett ett lager av mörker runt sig, så man måste lysa på dem ett tag först innan man kan skada dem. Det kan vara samma sak med det här svarta blodet som ligger på marken. Bara kolla vad det var här borta, för det där känns som att det är rätt väg att gå. Kick, vad händer då? Det kanske inte var rätt väg att gå ändå. Vi går ner och kollar igen då. Så jag gillar att utforska. Och är spelet bra så är det ännu roligare att utforska. Och det här spelet är bra. Ja, jag tittar på papper. Kunde inte gett honom de här bara. Deputies at the login site. The logging site was a mess. The modular office had been pushed off the cliff. Deputy Thornton climbed up from the wreckage excited, breathing hard from the exertion. Nobody there. It's weird. Don't you think that's weird? Bored, Mulligan let out a mighty snort. Hell, it's always weird, Thornton. Just a question of sorting out what kind of weird it is this time around. Okej, där var vi för ett tag sedan, förra streamen. Då flög hela huset åt skogen.
Har inte någon sån här typ hjullastare eller någon som knuffar ner det? Mer papper. Jösses. Barry in Elderwood. Vad hittar han på nu? Barry saw the darkness attack the visitor center. It made him a believer. The men Al said he'd shot, they hadn't been just locals on crank. Somehow the world had changed. Like the channel had been switched without warning. You think you're watching a sitcom, and you're really watching a horror show. When the birds started attacking the cabin, Barry wasn't surprised, just terrified. Birds. Mer blod. Eller vad det nu är för något. Får ju bara tänka på Arkivex hela tiden. Termos. Top of the mill. Är det där att vi ska då? Nej, en stege. Nice. Det där är bra. Det knastrar i träet, vet du. Kan man inte bara låta det här ligga kvar? Oops. Då var det om det var, vad skillnaden blir om man låter det ligga kvar. Vad händer där då? Det gick hål i taket. Mysigt. Vi ser. Hur går det i Fallout 4 då, Spyware? Checkpoint. Darkness wears her face. Okej. Spännande. Okay. Kan vi gå dit jag vill att vi ska gå? Oh shit, du tål mycket. Ja, det här var inte dit jag ville gå, kan jag ju säga. Kan nog börja fastna där. Hallå? Haha. Jag vann. Hoppa in genom fönstret. Eller hoppa inte in genom fönstret. Måste in här på någon vänster. Var det en dörr? Ja, här var det ju toköppet. Varför sa jag inte det? Hunting rifle. Okej. Det var inte samma som shotgun, nej. Mer papper, mer story. Wake feels the dark presence. Shadows stirred and the wind picked up as I ran through the forest. I felt the dark presence turning its gaze toward me. Then the moonlight was blotted out by dark shadows that raced violently across the ground, moving too swiftly to be natural. Darkness gathered between the trees and melted again to reveal the taken. No natural path had brought them here. De fuskar sig in hit alltså. Hunting rifles. Batterier och ammo. Vi ser. Det här skrämde mig på riktigt.
2 sådana här miffor. Kul. Nej, jag sa ju ducka. Och ducka igen. Det är lite svårt att komma åt shift-tangenten. Det finns inget ljus här någonstans. Där framme har vi ljus. En bit kvar tills dess. Checkpoint i alla fall. Till flare, jag har 10 flares nu. Jag tycker inte de funkar så bra. Nej, skjut inte nu. Vi får campgrounds. Oh boy. Vad har vi här borta först då? Bra, bra. Det var en vanlig dörr. Oh fuck. Flare ska vara livräddare. Dodge, spring, flare. Gå med den tills den dör. Dodge, spring. We'll see. Aj, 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 aj. Ut då! Tack! Det är också med gott resultat att använda den för att ta bort mörkret på flera samtidigt när man går mot dem med handen. Det är så jag har gjort, men jag tycker inte... Okej, det tar bara bort mörkret då, det skadar dem inte. Det är kanske därför jag tycker det... Flares är jävligt ljusa i verkligheten, så att det kanske är därför jag tycker att de ska liksom bara... bort. Men det funkar inte så i spelet då tydligen. Vilket väl får vara helt okej. Inte alltid få som man vill. Jo, i och för sig den här motorsågskillen hyfsat enkel. Kändes det som. Jag springer upp hit. Jag ser ingen vettigt där ute i skogen. Jag springer för lite. Precis, mörker är mer som en sköld. Ja, och det är bara explosioner av ljus som kan skada själva personen under. Nu är vi här. Har inte varit här förut? Hitchcock. Stay out of sight. I'm on my way. Don't open the door. Förutom skjutvapen. Stay hidden. I'll be there soon. Just make sure you keep the lights on. Här har vi mer husvagnar. Jag hade gärna åkt på det här camping, eller säga vandringsleden och gått här. Det ser mysigt ut, men inte just nu kanske. I still had to reach Barry at the cabin, but at least I was out Jo, of the woods. och motorsågen har vi tagit hand om. Men jag saknar inte riktigt att sova i tält.
Minns den gången när det regnade så jävligt. Det är så här min... Jävla fåglar. Det ser helt underbart ut. Jag älskar miljöerna. Som allt annat. Jag var på festival en gång och skulle sova i tält. Jag hade mitt tält en sån här jävla lucka på taket så här, som skulle komma in luft och så lite skydd på, men det skyddet hjälpte ju inte mot det jävla regnet, så jag hade halv centimeter eller 1 centimeter vatten i tältet när jag vaknade. I'd have to get the car from the locked garage. It would get me back to Barry faster, and the headlights were a welcome bonus. Det finns hårdtagstält som är bättre. Ja, mitt tält var ju bra liksom. Jag tog inte med mig några dyra tält på festival för de gick alltid sönder. Så. Och det sista året jag var på festival med så. Japp, jag letar. Duke Nukem satte utomjordingar och bajsade på dass. TV! TVn! På! Jag vill se nästa avsnitt. Käft, jag ska titta på TV. Det går inte. Oh. A story is not a machine that does what you tell it. A story is a beast with a life of its own. You can create it, shape it, but as the story grows, it starts wanting things of its own. Change one thing and you set off a chain reaction of events that spreads through the whole thing. The characters have to be true to themselves. The events need to follow a logic that fits the story. A single flaw and the magic is gone. The story dies. Alice dies. Så puff, så kommer det armar ut och så Freddy Krueger och hela det där. Fler. Så ser ett avsnitt Bob Ross. Nej. Och det har varit 2 andra avsnitt Night. Kommer inte ens ihåg vad det heter tyvärr. Men på tv-apparater i spelet. Och det har varit rätt bra. Det har varit jävligt kul att titta på. Jag har gett mig sätta på tak. Flaket på pickups. Och när man ska använda det så drar man bara upp det. You're on prime time, bitch. Precis. Du kan din gamla skräckfilm. The FBI agent's command froze me in place. I considered surrender. It was all falling apart anyway. I could give in, let someone else deal with it. But it felt all wrong. Call it instinct. His posture. The way he held the gun. He was no friend. Shots ringing in my ears. I leaped for the hole in the fence and stumbled into the darkness beyond. Ska vi fly från en FBI-agent sen då kanske? Först måste vi in på damernas. Ammo. Nice. Det är första gången vi får köra bil, tror jag. 1, 2, Freddy's coming for you. 3, 4, better lock your door. Se om ni kan nästa vers. Googlar ni så fuskar ni. Drive. Oh shit. Så vi ska här 7-8 better stay awake. Det var fel. Stay up late. Tror jag det ska vara. Och down to boost the lights. Jag kan också ha fel i och för sig. Men det rimmar om man säger late.
Jag tror också de har använt båda varianterna. Jag läste om det på på nätet, Wikipedia eller något. Var är jag på väg nu? Jag har börjat rätt håll. Jag är inte bra på att köra bil i spel, det ska vi villigt erkännas. Bor han här? Nej, jag tänkte väl det. Du kör som du stulit bilen. Ta några öl. Får inte köra längre nu. Dumheter. Okej, här var det utrustning. The flare gun was probably the best weapon I could imagine against the dark things I was facing. Ja, flare gun gillar jag. Den är nice. Wow, shit. Huh? You ugly little shit. Now there's a face on your mother could know. Vilken film säger han så utan att fuska? Where's my wife? Enough horseplay, Wake. You deliver the manuscript, and you can have your woman back. Simple as that. I don't... Listen. I'm gonna need time to finish it. I still need to write the ending. I need a week. It's not done? I need a week. 2 days. The old Bright Falls coal mine is nearby. You can find it easy, city boy. The main building, there at noon. You bring the manuscript, you'll get your wife. Not, well, get me? Yes, I get you. Känner igen citatet, men jag kan inte få fram filmen i huvudet. Titta vad fåglar. Ja, ras. Jo. Darkness controls the taken. Mere flares. Keef. Säkert av med det snart ändå. Whoa. Here. A couple of them got in here before I blocked the chimney. This isn't normal. These birds are weird. Kind of agree. Du pekade häråt. Här var något. Wow! Shit! Chef Barry. Jag gillar inte att de kan. Hur många finns det?
Konstigt det känns att slåss mot fåglar. Just. Han släpper in mig. Jason, my special boy. Do you know what your gift is? No matter what they do to you, you cannot die. You can never die. Freddy vs. Jason. Ja, det kan det vara. En av de bästa versus-filmerna som gjorts. Vilka andra har gjorts? Håller med det där vi satt som ett frimärke på tv när syrrans kille fixar filmen om mig. Jag har den i DVD-hyllan. Den är en del av min Freddy-samling. Öppnade du bakdörren då eller? Hey Al, I'm sorry for thinking you were having a psychotic episode, man. Jo. I sent Barry to the town to ask around about a man fitting the kidnapper's description. He'd go through the archives of the local paper. Perhaps he could learn something. Anything about the island and the cabin that had disappeared. The man wanted a manuscript. I had to try to write him one to get Alice back. Oj då. For me, the supernatural had always been nothing but a metaphor for the human psyche, a tool to use in writing fiction. Now, it was happening for real, and I couldn't put a single word on paper. Då är din fru död. Barry Wheeler speaking. This is Rose. Rose? I found Mr. Wake's pages. Oh, you sweet, brilliant girl. Could you and Mr. Wake come get them? I live in the trailer park outside the town. We'll be there in less than an hour. Bye now. See you soon. Have a great day. Hope you come back soon. Welcome to the old dear diner. Good girl. Pretty please, can you tell me where I am? You, won't you say something? Slut. Chucky-maraton på juldagen. Batman vs Superman. Den här ska vara skitkass. Alien vs Predator har jag ju fullständigt glömt bort i och för sig. Till bra låt. Sharktopus vs Whale Wolf. Sharktopus vs Terra. Är det här riktiga filmer? Det låter som något jag bara måste kolla på.
Älskar sådana här fullständigt tokiga filmer. Så att kolla på Sharknado 1 och 2, jag tyckte det var jättebra. Giant Sharks vs. Giant Octopus. Det fanns någon film med jättespindlar också, vad heter den? Eight-legged freaks, kan det vara? Det är också en film jag vill kolla på någon gång. Alien Predator 2 finns inte, det är absolut inte. Hände aldrig, bara en hemsk dröm. Bara en hemsk dröm. Den finns inte. Typ så. Previously on Alan Wake, Alice has been kidnapped. Alan, please help me. Alice? You'll do exactly what I say if you ever want to see your wife again. I can't tell anyone except my agent Barry. Damn it, Barry, they'll kill her. You're my best friend, and I'm worried that you're not right in the head. The ransom is a manuscript I supposedly wrote that's coming true before my eyes. It happened just the way it was on that page. So dark. I have found only a few scattered pages. I want the entire manuscript. The deadline is in 2 days. I found Mr. Wake's pages. Good girl. How the hell did she get her hands on the manuscript anyway? I don't know. She's resourceful. I told you you were too hard on her. Listen, I found all sorts of interesting stuff while I was digging around. Yeah. Mr. Wake, it's Sheriff Breaker. We have an FBI agent here, Agent Nightingale. FBI? He's anxious to see you. You'd better come to the station. Okay, I'll be right over, Sheriff. Let's make this quick, huh? Help you folks? Name's Randolph. I'm the manager. We're looking for Rose. Works as a waitress down at the diner. Rose, sure. Nice girl. Who wants to know? I'm Alan Wake. The writer, huh? I heard on the radio you were visiting. Well, I'll show you her trailer. That Rose, she's a nice girl. Always pays her rent on time. As I was saying, Al, I found all sorts of weird stuff from the local newspaper's archives. This place is crazy. Disappearances, mysterious deaths, urban legends come true, and, get this, most of this stuff takes place around Cauldron Lake. Well, you ain't wrong, mister. The Indians thought the lake was a doorway to the underworld. I'm the God-fearing type myself. I don't hold with that sort of thing. Yeah, okay. Anyway, there was an island there owned by a guy called Thomas Zane. Now, some of the articles I found about him make him out to be a famous writer, but I ran a bunch of searches, couldn't find a single thing he wrote. Zane was heavily into diving, so much so that the place came to be called Diver's Isle. But the volcano under the lake erupted in 1970, and Zane went down with the island. Okej. Detta spel känns ju som en av de alla dåliga serier på tv som man inte tittar på. Fast det är betydligt bättre än så. Och käft, jag läser chatt. Ni får älska sådana här lågbudgetfilmer som Sand Sharks, Mega Sharks, Snow Sharks. Så dåliga. Precis lika samma här grushovar. Har du sett det finns en riktigt dålig film. Vad heter den? Bitch Slap tror jag den heter. Det är 3 snygga brudar i huvudrollen och så är det någon väldigt konstig story runt det sen. Man kan rekommendera om du gillar så här riktigt lågbudget, skum action. Ja men vi kan alla hitta dit själv. Gnällkärring. Han har inte spelat spel där man måste utforska, förstår ni. Hej, okej. Du haltar ju ändå liksom. Vi hade ju kommit ikapp dig för länge sedan.
Kollar jag mitt ex på, vilken ren jäkla dynga. Ja, fast det var en film jag tycker är bra, fast att det bara är dynga. Den var så dålig så den blev bra. Säg något. Randy's Dogs. Jag skulle inte vilja bo här. Var det en båt? Yeah, how about that? It was there in the morning, as if it had fallen from the sky. But it would take a tornado to lift something like that. We're damn lucky it didn't crush any of the trailers. Okej. Normalt. Vi stängde av och kollade på Skönheten och odjuret istället. Ja, då tyckte ni inte om den. Vart är vi på väg? It gets better. A Huh? local girl, Det börjar du snacka, Jagger, ja. drowned in Cauldron Lake just a week earlier. They were lovers. Sure, Jagger's a local spook story. The Scratching Hag comes for you in the dark. Childish stuff like that. Anyway, Al, I'm just getting to the best part. All of the articles about this stuff were written by Cynthia Weaver. I asked around, and she's that crazy bag lady you met. What, the lamp lady? She can be a little loopy, but she's not homeless. Okej. Yeah, anyway, she knew both Jagger and Zane before they both died, and she had some kind of a breakdown. Tjejer var ihop med ett tag, fick sig fram en film en gång. Jag trodde det skulle vara en rip av Sons of Anarchy. Det visade sig vara porr. Måste man ju fråga, tittade ni färdigt på filmen? Ja, grilla. Hostan blir alltid värre på kvällen. Förstår inte detta. Vad gör du där? Vi ska... Pucko. Vilken gångstil. Nej, vi gjorde jobbet själva istället. Det låter bra. Jag är med. Well, mister, this here's Rose's trailer. You mind me asking what you want with her? We're just here to talk to her, pal. Jävla nyfiken du var då. Nu ska vi se. Ska vi springa runt lite utan tjat nu då? Kan man... Nej, kan man inte. Welcome to... Oh dear. I'm so glad you're here. Rose, you have my manuscript? Oh. Oh yes. Yes. Please come in. Piranha 3D är dålig den med. Oftast när det handlar om så här djur så det blir dåligt. This is really good. Black Sheep. Rose. Det här är någon toppenfilm direkt. My manuscript. I really need it. I understand. I know what you need. A muse to inspire you. Oh, for Barry. She doesn't have anything. Yeah, hey, Al? Al, what's... Oh... Barry! Okay. The blob. It's coming for you, hiding in my barber's skin. I'm too weak to stop it. You must turn the lights on. I promised I'd come visit you and your lovely wife.
You must finish what you started. I insist. You must turn the lights on. Turn the light on. Back to work, boy. Var är vi nu? Skulle till polisstationen. I felt nauseous, Har vi kvar? hungover. Only anger kept me going. I can't tell reality from dream anymore, but it seems I have an imaginary editor to help me. She's an old woman in a funeral dress. I call her Barbara Jagger. She's very strict. I'm writing faster and faster. My manuscript is being heavily revised. The words are getting very aggressive, and each day there's less of me and more of her. I hate it, but I know she's right. She promises me I can save Alice this way. She knows more of this than I do. About the complex incantation I'm attempting. About this place. She's worked with another writer under similar circumstances, Thomas Zane. The genre of the story seems to be shifting. It's turning into a horror story. I'm getting close. I can feel it. Varför vi pratar om sådana här filmer måste jag kolla på Snow Sharks båt sen. Ha det bra. Tack för att du tittade förbi, Krusove, och lycka till med filmen. Ja. Hon är ett fan, såklart. Några filmer jag älskar är Gremlingsfilmerna. De är nice. Det var väldigt, väldigt länge sedan man såg dem, men de är nice. Rose took a day from me. I had less than 12 hours left to meet the kidnapper. All I could do was get Barry into the car, work something out once I got on the road. Men den viktigaste frågan är, har hon en termos i köket? Japp. Welcome to the Oh Dear Diner. Såg du serien Tales from the Crypt? Jag såg några delar. Couldn't work up much hate for Rose. Men inte allt. Something had used her to get to me and left its mark. First refill is free. Milk and sugar on the counter there. Would you like to hear today's specials? Thank you. Creepshow är bra med. De här första två i alla fall. Creepshow 3 har jag inte sett. Barry was out of it. He was way too heavy to carry. You're right. I deserve more money. I'm so handsome. Följde jag på TV1000. Ska vi bara lämna honom där då? My gun and flashlight were Visste gone. det? I'd have to find a way to get Barry into the car as quickly as possible. There was no time to waste. Visste det så bra om allt myspys man samlat på sig. Mr. Randolph liked Rose. That little smile she had. How she was still sweet when life had tried so hard to make her bitter. It wasn't any of his business what she did in her trailer. But those strangers, the writer and his smart-ass sidekick, looked like trouble. And they'd been in there for hours, way past her normal bedtime. He reached for the phone and called the sheriff's station. Kan vi köra honom på vagnen? Sen efter den så var det 1000 och en natt med Camilla Henemark. Ja, det var tider där. Get to the car. Ja, mer radio. I just stepped outside to catch a breath of fresh air. Let me tell you, the weather's getting heavy. Nights like this make me especially glad I'm here talking to you and not home in bed. Once the weather takes a turn like this, I can't sleep at all. It's all tangled bed sheets and dark thoughts, punctuated by the occasional plunge into nightmare. Is it just me? Well, perhaps it is. But I hope I can make the night a little bit easier to get through. Caller, you're on KBF FM. Hey, Pat, it's Walt Snyder. What's on your mind, Walt? Well, I am the way you are, but, well, I can't sleep either, you know? I just been staring out the window here,
what? I ain't been drinking either. You know, I just... Well, you sound like a man with a problem, Walt. I had a, argument with Danny. You know, Danny, and, then I got in trouble with the law. Okay. You know, and, I'm just... Well... I heard something like that, Walt. Yeah. Well, you know, he's, Danny's my best friend, and, they let me out on bail today. And now I'm just alone here at the window, you know, waiting. Man. And there's something in the air tonight, man. I was just outside looking up at the sky above our broadcast tower thinking the same thing. What are you waiting for, Walt? I don't know. You know, something's gonna happen. You know, I think I better go. Well, Walt, maybe... No, thanks, Pat. Well, good luck to you, Walt. Hang in there. Let's take a little break, folks. This weather's really something else. Detta är ett av mina favoritepisoder. Det låter ju bra. En termos till. I need it in my life. Damn good cup of coffee achievements. Där är du. Var är bilen? Här är bilen. Oh, you're gonna get it now. God knows what you've done to that poor girl. This is Agent Nightingale, FBI. Get him up, Hemingway. You're under arrest. You move a muscle, I'll unload right in your goddamn face. Stay right where you are, Slane. Hey. What are? I'm standing right here, you goddamn maniac. Skjut honom. Ha? I hated to leave Barry behind, but there was no way to experiment with the kidnapper. Det är inte riktigt rättvist om de har en helikopter. Wow, jösses, nej. Nej. There he goes. Okay, men, keep your eyes peeled. He's gonna try to make it through here. Sköt de på random eller såg de mig? Oh, damn. Nej. Kan jag stå här och vila lite kanske? Springa här. Nu slåss vi ju, eller nu slåss vi. Nu flyr vi ju från riktiga personer. Manuskript. The dark presence sleeps. For decades, the darkness that wore Barbara Jagger's skin slept fitfully in the dark place that was its home and prison. It was hungry and in pain. It
dreamed of its nights of glory when the poet's writing had called it from the depths and given it a brief, terrible taste of power and freedom. The rock stars had stirred it from the deep sleep the poet had sunk it back to in the end. When it sensed the writer on the ferry, it opened its eyes. Vart kan man gömma sig från polisen sen? Det här är en liten byhåla bara. Uh-oh. Okay. This. F5. Rose visited by the dark presence. Rose didn't know how the strange old lady got in her trailer, and she looked wrong somehow. The woman showed her teeth in an approximation of a smile and traced a finger down Rose's cheek. Pretty girl, she said. Rose felt as if she was falling asleep, but her knees didn't buckle. The crone spoke in a whisper, her words ice cold and dark in Rose's ear. Inte bra. Jag kan inte springa jättelänge. Ny checkpoint. En till checkpoint. Skjuter de på nu? Whoa. Hey. Slocknade den lampan också. This horror was everywhere I went, circling me. The cops didn't stand a chance. They were after a writer, not a monster. Wait, are you seriously telling me that writer just took out my deputies? Are you kidding? I mean, this guy? Tweet check. He's the guy we're chasing. If it's not him, who then? Bigfoot? Over. I don't know yet, but I'm not in the habit of jumping to conclusions. That tends to come back and bite you in the ass. Älskar att de bråkar så. Kan vi knuffa ner bilen? Hej. Vad finns det runt nästa krök? Checkpoint. Ledig jul. Kanske. Eller ja. Jag är ju ledig måndag, tisdag. 25, 26.
Sen har jag lagt in någon ledigt i mellandagarna med, så att nej, vad är det här? Så jag kanske är ledig hela veckan där, men det vet jag faktiskt inte än. Det är ganska standard att lokala polisen inte gillar att FBI kommer att lägga sig i. Ja, i alla fall av vad jag har sett på tv. Eller film. Tittade på Criminal Minds 9 säsonger och det var ju typ alltid så. Det var ingen som ville ha dem där egentligen. Var är vi? Härligt ledig då med. Det är nice. Termos. Searchlights. Du vet, det kommer många taken här sen. Så den där mörkret i skogen tog poliserna. Jag hörde det. Jag såg det inte direkt, men jag hörde när jag sprang förbi. This is James. Mulligan, Thornton, come in. Over. Thornton here. James, we got both Wheeler and Rose in custody. They didn't put up a fight or anything. But they were... Hey, Mulligan, what are you doing? Come on. Sit down and give me that. James, Mulligan here. Over. Go ahead, Mulligan. Over. We got Wheeler and Rose here. Wheeler's drunk or hopped up on something. Speaking of which, that Fed had a pretty distinctive whiff of Otis Scotch about him, if you know what I mean. Over. I don't have anything on that, Deputy Mulligan. Over. Well, whatever. Anyway, Rose is just being plain weird here. You better get Doc in to take a look at both. Over. Gotcha. You better get them here quickly. The Fed's gonna want to interview Wheeler. Over. Oh yeah, I bet it does. Looks like they have a lot in common. Mulligan out. Okej. Ja, man kan se hur det far fram och välter träd och ficklamporna slocknar. Det låter coolt. Kan vi kolla åt det här hållet med. I could see the lights at the radio station in the distance. Det är dit vi ska då, man. Vem bor här? Eller vad? Fast ju madrasser och allt där uppe. Såg en termos här bortåt. Man kanske springer förbi den sen. I imagine that the tower in the distance was part of the local radio station. Maine seemed like a decent guy. Perhaps he could give me directions to the coal mine. Kanske. Men vart var termosen, tror? Var den där uppe kanske? Unnatural shadows clung to the gate. The darkness that was after me was trying to stop me. I wouldn't get through without a light. Tar vi den först. Okej. The old generator conked out. I'd have to see if I could fix it and try again. Han är ju inte ny direkt.
tror vi tar och kör fram till radiostationen, så ska jag nog sluta sen. Om det inte är jättekort dit vill säga. Jag gör i ordning det sista innan jobbet imorgon. Så gör jag maten, lägger maten i matlåda. Och så måste jag duscha lite. Fortfarande ingen gear. Jag fick lampa eller vad? Gula pilar. Det är häftigt att det sätter sig på grindar och så. Tror att det kan stoppa folk. It took me a moment to recognize the flashbang grenades. They were an ideal weapon for my situation. Team 1, come in. Over. Team 1, this is Sheriff Breaker. Report. Over. Team 2, come in. I need a report. Over. Come on, guys. Talk to me. Come in, please. Over. Jag äter alltid efter jobbet. Man har beef jerky på jobbet som man går och småäter på. Det är gott. Man måste alltid äta någonting på jobbet. Det går inte att... Jag klarar inte så lång tid utan mat. Mittenknappen för att kasta en flashbang. Så vi kan få ihop dem lite grann först kanske. Ja, bra. Chefens fru ger eget till oss. Spännande. Då jobbar du på något lite mindre ställe då, eller? Yikes. Skrämde mig. And here's another call. You're on KBFFM with Pat Maine. It's Milt Peabody, Pat. What's on your mind, Milt? Well, I live near the trailer park, Pat, and there's a big ruckus going on over there. Well, that's just up the road from me, too. What's going on, do you know? I don't know, but there's a bunch of police cars there, lots of sirens, a helicopter buzzing around, and I think I heard some gunshots. Gunshots? Yes, sir, like from a pistol. So can you find out what's going on? Because it's just next door and they're popping off guns there. They're still shooting? No, it was maybe 10-15 minutes ago. It sounds serious, Pat. I'm telling you, it don't sound like no party. I'm certainly going to give the station a call, Milt. Okay. You'll hear it here as soon as I hear from them. Okay, thanks. Det är chefen och hans fru och dotter inräknade i 10 anställda. Ja, då låter det ju lite lättare så. Vi är typ 400 på mitt jobb, så att det blir ju lite jobbigare. Nu! Jesus. Han bara rammar folk.
Nej. Polisbil, kanske man kan hitta något användbart. Nya flashbangs. Kyl med monster i min verkstad bara för att jag inte dricker kaffe. Skulle jag också behöva. Dricker inte heller kaffe. Men till, va? Det är inte det bra att lägga 3 sådana varje strid. Då tar de nog slut. Känns som att vi kommer närmare i alla fall. Ja, det. 3 på igen. Jag kan återgå lite mer till det normala. Tror det, ja. Okej. Här var en dörr. Hur är det meningen att komma in? I hope Maine could lend me a car to get to the coal mine. Oh, hello, Lorna. What do you have for us? Well, I just don't see why the cops bother with the trailer park. What do you mean? It's a trailer park. Of course you're going to trouble in a place like that. I mean, what do you expect? The sheriff should be helping us normal citizens instead of wasting resources on those people. Well, They'll have to try to sort themselves out. I'm sorry, but my granddaddy settled in Bright Falls in 1911. well, thank you very much for that compassionate viewpoint, Lorna. Och chef säger så här: så länge vi håller honom nöjd och han har hårda krav på oss, så håller han oss nöjda. Det låter ju kanonbra. Låter ju kanon. All night, every night. Se vad han har att säga då. Oh, here's a little surprise. The famous writer Alan Wake just walked in, folks. I'm going to see if I can talk him into an interview. Come on in, Mr. Wake. I'm so glad you could find the time to do this, Mr. Wake. Nowhere to run now, Dan Brown. You back away from me. Don't hurt. Whoa. Everyone calm down. Put the gun down. We're all friends here, right? Cool your jets, Nightingale. We got him. What the hell's the matter with you? There's a civilian in there. FBI-agenten alltså. Han verkar inte riktigt som han ska. Jag har inte fått namnet rätt än eller vad? I had fallen off so many cliffs it was ridiculous. That's what you get for naming a book The Sudden Stop. It was probably good I hadn't had the chance to tell Maine where I was going. I'd have to lose the cops and find my own way to the mine. Så vi tar en checkpoint. Så ska vi avsluta här för kvällen. Har vi papperslapp.
tåg. Nightingale stared through the broken studio window into the dark woods. He turned around, started to walk out, but Maine grabbed his arm. Young man, you almost shot me. You don't shoot off rounds at people like that. What's the matter with you? Nightingale shook his arm free, marched out. His cheeks burned with rage and humiliation. Han är ju sån att skulle vi till exempel inte ha något att göra ett tag, för till exempel delarna inte kommit med mera, så vill jag gärna att vi lär oss till exempel CNC-maskinerna eller annat. Då folk kan vara sjuka med mera, så det står inte still. Det är ju jättebra. Det är just FBI-agenter som gör The Alan Wake Files så oerhört bra. Och så kolla upp det där efter sen. Flares. Hej. Nej. Så här. Jag ska bara hosta lite till. Så ska vi ta och... Det här kunde jag inte berätta för då visste du inte att du skulle få en vrickad FBI-agent i hälarna. Det är sant, nu vet jag. Vrickad och skjutglad. Då så, då tar vi och stoppar här för ikväll. Då får vi tacka alla som hängde här och chatta och se mus för bitsen och allt sånt där bra som har hänt. Så fortsätter vi nästa gång. Nästa gång vi fortsätter imorgon kväll igen. Det blir nog som vanligt. Eller som vanligt. Det blir... Om det går som det går så blir det väl som idag vid 6-tiden. Strax lite efter 6. Måste kolla på julkalendern först. Så. Men då så. Då ses vi kanske imorgon igen. Om inte annat så ses vi där på julkalendern. Så tack och hej.